Vet du, ska vi... Det blir en nyhetsmättad kväll i Rapport. En ny svår jordbävning har drabbat Sovjetunionen. 1000 människor kanske är döda. Östtyskland har lovat att skära ner sin armé och minska militärutgifterna. Det är ett löfte som Erich Honecker gav till Ingvar Carlsson idag. Två svenskar dödades då en förare i Monte Carlo-rallyt åkte av vägen ner i en ravin. Och den store konstnären Salvador Dalí är död. Och så slår modeparisen i Paris, modehusen i Paris upp portarna. Och allt det här kommer alltså i Rapport som börjar om en kvart efter era regionala nyheter. Socialvården i Malmö har misslyckats. Allt fler ungdomar under 18 år hamnar i fängelse, säger kritisk kriminalvårdschef. Bo William Takter, travtränaren som skadades svårt vid ett fall i en trappa. Nu är han sakta på väg tillbaka till livet. Afton, det är två av ämnena i kvällens syn. Vi ska börja med någonting annat. Den 23-åriga iranskan Assam i Trelleborg kommer att utvisas ur Sverige. Polisen i Trelleborg beslutar idag att inte överklaga Assams fall till Invandrarverket och därmed står beslutet om utvisning fast. Assam hotas av fängelse eller avrättning om hon utvisas till Iran eftersom hon har varit politiskt aktiv i kommunistpartiet. Och synligt var med idag när hon fick det tragiska beskedet. Vad kan jag göra? Vad kan jag göra? Alltså, verkligen har jag problem. Jag kan inte åka till Iran. Alltså, om jag ska åka till Iran, det betyder att jag ska vara i fängelsen. Det betyder att de kan döda mig. Det betyder att livet är slut för mig. I två år har 23-åriga Assam fått vänta på ett besked från de svenska myndigheterna. Idag beslutade polisen i Trelleborg att inte överklaga regeringens beslut att utvisa Assam. Tillsammans med en advokat och flyktingpastor Nils Sjöström har lagt fram bevis för att få stanna i Sverige. Bevis som uppenbarligen inte räckt till. Hur kan jag bevisa att min far är på fängelse? Jag kan inte gå och säga till min förälder att ta en film och kika till mig. Eller vad kan jag göra? Vad kan jag göra? Assam har delat ut flygblad i Iran åt ett förbjudet vänsterparti. Hon har en kallelse från en islamsk åklagare att hon ska infinna sig i domstol i Iran. Nu sitter hennes far i fängelse i hennes ställe. Amnesty International har ett starkt uttalande hävdat att regimkritiker som tvingas återvända till Iran riskerar avrättning. Jag förstår inte hur beslutsfattarna tänker. Det finns ingen medkänsla, ingen förmåga att leva sig in i en annan människas situation. Och man beslutar det definitivt inte efter så som lagen är formulerad. Hur menar du då? Ja, utlänningslagen, som är en mycket bra lag, är ju föremål för tolkning av beslutsfattare. Och lagtexten säger uttryckligen att om en människa känner välgrundad fruktan för att återvända till sitt land på grund av förföljelse, fruktan för förföljelse, så har hon rätt till skydd i Sverige. Och det skulle vara uppenbart redan för Invandrarverket i första skedet och inte minst för vår kristna invandrarminister Georg Andersson. Assams advokat tänker nu överklaga också polisens beslut till Invandrarverket. Polisen kan utvisa Assam redan idag men har lovat att vänta på överklagandet. Jag vet inte, men jag är så rädd. Så rädd jag och trött. Trött på livet och trött på Sverige, trött på allt. Socialvården i Malmö har misslyckats och våra politiker blundar. Det säger idag chefen för kriminalvården i Skåne och Blekinge, Gunnar Lindberg. Och bakgrunden är att allt fler barn och ungdomar under 18 år numera sätts i fängelse. Jag protesterar mot att jag har en känsla av att samhället, i första hand kommunalpolitiker och landstingspolitiker, inte är medvetna om i vilken utsträckning som ungdomar döms till fängelse och blir häktade. Och jag vill tala för deras och säga att de har rättighet att bli behandlade som ungdom och barn. Och jag protesterar mot politikernas, ska vi säga, de gömmer huvudet i busken. Var är det brister någonstans? Är det i kriminalvården eller i socialvården? I första hand i socialvården.
Den fungerar dåligt i Malmö. Alltså. Ja, i det här avseendet. Man måste ha resurser även för dem. Någon rektor på en skola utanför Stockholm har formulerat det på här sättet med de här ungdomarna. De är för unga för straff och för våldsamma för vård. Jag håller med honom i stora stycken. Jag håller med honom att vi saknar resurser för en mycket liten grupp ungdomar i regionen. Inte enbart i Malmö. En grupp som vi då och då råkar ut för och som är svårt att hantera. Kan man säga att socialvården har misslyckats i det här fallet? Vi har tömt våra resurser i vissa av dessa ärenden, ja. Pengar och nya initiativ och samverkan mellan kommuner och landsting tror jag är nödvändigt. Därför att de här ungdomarna är för få för att en kommun ska själv bära de här kostnaderna. Måste utvidgas över större regioner. Bör man återgå till någon form av institution, fastare institutioner? Ja, man kanske ska tillgripa en ytterligare kompletterande form av institutioner som begränsar kanske rörelseförmågan för dessa ungdomar ytterligare. Det är någon slags mellanting mellan ungdomsfängelser som fanns förr och dagens mer öppnare vård. Jag tror inte att vi behöver tala om mellanting. Jag tror att vi kan klara av den typen av institution innanför ramen av LVU. Vi behöver nog inte komma i närheten av det som man har kallat för ungdomsfängelse. Jag tror ingen inom vården vill ha tillbaka fängelserna till ungdomar. Ja, LVU som det talas om i det här inslaget, det betyder alltså lagen om vård av ungdom. Och det var Niklas Grunewald som intervjuade. Guldfiber aktiebolag i Billesholm hotas av åtal för brott mot miljöskyddslagen. Det är statsåklagare Sven-Erik Alhem i Malmö som beslutat inleda förundersökning mot företaget. Åklagaren vill pröva om företaget medvetet överskridit produktionen av mineralull innan man installerat den rening som Koncessionsnämnden för miljöskydd hade krävt. Förundersökningen beräknas pågå under våren och först i sommaren väntas beslut om eventuellt åtal. Alkohol och höga hastigheter är de främsta orsakerna till att antalet dödsolyckor i Blekinge tredubblades under 1988. Sammanlagt dödades 19 personer i Blekinge-trafiken förra året mot 7 året innan. 6 utav dödsolyckorna orsakades av kombinationen alkohol och höga farter och länstrafikgruppen i Blekinge ser mycket allvarligt på den här utvecklingen. En av Sveriges mest kända travtränare, Bo William Takte, ramlade i höstas ut för en trappa och ådrog sig en hjärnskada. Han opererades och låg medvetslös en lång tid innan han vaknade till liv igen. I början på november så kom han till rehabiliteringskliniken på Värnhems sjukhus. Han var då förlamad i vänstra sidan av kroppen, kunde inte tala, inte gå. Ända sedan Bo William Takte vaknade upp ur medvetslöshetens mörker har han haft ett mål. Att fungera som en normal människa igen. Men det är en hård väg tillbaka. 2-3 gånger om dagen jobbar olika sjukgymnaster med Bo William. Här är det Solveig som kämpar med honom. Håll balansen. Trycka fram. Före olyckan sprang han 7-8 kilometer dagligen. Förutom att han satte sulken bakom travhästarna förstås. Han var en elitidrottsman. Nu ger han allt och lite till för att kunna gå igen för att slippa rullstol. När Bo William Takte vaknade upp kom han inte ens ihåg sitt eget telefonnummer. Därför tränas han dagligen av Viktor som jobbar med det intellektuella tänkandet i kombination med rörligheten. Försök vända armen uppåt så när du sätter den. Så är det. Ja, och så vrid uppåt. Så. Han har haft en viss förlamning då i vänster sida och den, vad jag förstår, den kommer mer och mer att gå tillbaka. Och målet är ju att han kommer att bli gångare. Han sitter ju nu delar av tiden i rullstol, men han ska kunna gå liksom du och jag. Vad tror du själv då? Kommer du tillbaka till transporten och sulken? Ja, det är en förutsättning. Det har jag ingen annan åt. Det har jag ingen annan åt, tänker jag. Jag har aldrig varit så sugen som jag är nu på att köra, va? Det är hit Bo William Takte vill återkomma. Som kusk. Domenicus heter hingsten. Men den vann han sitt första lopp i Västtyskland där han varit verksam sedan 1986.
Just nu får Bo William nöja sig med åskådarplats på Jägersro. Fram till comebacken i sulken så svarar sönerna Jimmy i USA och Johnny här på Jägersro för segern. Vi slog alltså vinnarna. Vilket perfekt låt. I Lund erbjuder man nu nyblivna mammor att ta in på hotell med sina nyfödda barn som ett alternativ till att ligga kvar på BB. Där kan mammorna få eget rum med 17 tv-kanaler, egen telefon, toalett och duschrum. Det är för att klara den väntade babyboomen i vår som kvinnokliniken i Lund nu hör in sig på patienthotellet. På hotellet blir mödrarna gäster istället för patienter. Avdelningen öppnades i morse och redan nu är den fullbelagd. Ska vi gå iväg till patienthotellet? Mm. Hej då! All personal på hotellet är utbildad, även receptionisterna. Men skulle något allvarligt hända är det knappt 100 meter till lasarettet. Hej! Välkommen till patienthotellet. Mm, tack. Du ska få bo på andra plan där vi har våra BB-mammor. Mm. Och när du äter så kommer du ner i restaurangen och använder de här kupongerna. Ja. Du fick ju själv välja mellan att bo på BB och här. Vad var det som fick dig att flytta till det här hotellet? Ja, jag tycker att man har inte så mycket folk runt omkring en. Man blir lättare avspänd. Där uppe tycker man att alltid människor, alla tittar. Man klarar inte av det riktigt med barnet. Det är lättare att vara här, men ändå så har man hjälpen här, va? Dygnet om. Du sa tidigare att du var förstföderska och att det var lite problem på BB. Ja, inte problem, men man tycker när det är omföderskor att de har gjort det innan, de har ju vana. Man säger de klarar ju av det på ett helt annat vis, va? Man har ju inte vanan, så det blir lite jobbigt däremellan. Varför valde du att komma hit här istället för att stanna kvar där? Ja, det verkar lugnt och skönt här. Har du fått eget rum? Jag har fått eget rum, ja. Hur är det, tror du? Det var nog bra. Sova riktigt. Maria Sundberg har arbetat på Lunds BB i 3 år. För henne var det ett lätt beslut att ta anställning på hotellet istället. Miljön är ju fantastisk. Plus att man är borta från rutiner, eller helt ifrån rutiner. Och att det är så friskt runt omkring. Men är det bra, tror du, att ha en nyblivna mamma på ett hotell? Det finns ju som stöd och resurser och kan handla snabbt då det är någonting. Hur är det för dig, Lars, då, för att ha möjlighet att bo här? Jo, det känns väl bra, ja. Det skapar ju en familjekänsla på ett redan från början på hotellet. Vi ska ha lite sport. Det går bra för våra sydsvenska proffsidrottare. För Malmö FF-aren Mats Magnusson gjorde första målet när hans Benfica igår vann sin match i den portugisiska ligan. Och i öppna australiensiska mästerskapen i tennis så har både Katarina Lindqvist och Janne Gunnarsson gått vidare. I Melbourne idag besegrade skånska Katarina Lindqvist Judith Weissner Österrike i 2 raka set. Och i kvartsfinalen väntar nu Belinda Cordwell från Nya Zeeland, en spelare som är rankad 62 på världslistan. Katarina slog just denna Cordwell för 2 veckor sedan, så en semifinalplats bör inte vara omöjlig. I kvartsfinal i Australian Open är också John Gunnarsson från Olofström efter 4 raka segrar. Gunnarsson vann över holländaren Schapers med 3-0 i set och får nu möta en annan svensk, Jonas Svensson, som sensationellt slog ut Boris Becker. Mats Magnusson gjorde mål i portugisiska ligan igår. Det där fina volleyskottet betyder 1-0 för hans Benfica i bortamatchen mot mittenlaget Guimares. Slutresultatet blev 2-1 till Benfica som fortfarande leder portugisiska ligan. Här är Mats Magnusson på språng igen. Men det där målet blev bortdömt för offside och med ledning av den här reprisen så ser det ut som ett riktigt domslut. Här kommer en landslagsdebutant i handboll, nummer 18 i Lugi, Daniel Roth. Spelar in till Axel Sjöblad och båda de två blev idag uttagna till handbollslandslaget. Robert Hedin från Ystad finns också med i truppen, liksom ytterligare en av Lugis unga spelare, Jonas Persson, längst till höger här i bild. Därmed är vi framme vid vädret och det blir nu åter milt och disigt, säger meteorologen.
Imorgon bitti är det mulet och det kan möjligen förekomma några lätta regnstänk som dock upphör. Vinden blir måttlig sydvästlig. Det disiga vädret fortsätter på eftermiddagen och det är fortfarande mest mulet då. Mitt på dagen, kortvarigt, uppsprickande molntäcke och mest uppehåll. Och fortsatt måttlig sydvästlig vind. Därmed är sydligt måndag slut. Vi säger ha en skön kväll och önskar dig god afton.